Här har vi då grön flagg för rött täcke Bed Liar, blått täcke Maräng och svart Marianne's Place. Och där går boxen upp. Det är väl boxet Bed Liar. Men det är tätt bakom där för Marianne's Place som utmanar hårt i kurvan, men det är väldigt jämnt. Ingen tar in och ingen tappar. Bed Liar leder fortfarande in på upploppet och kommer att vinna det här loppet. Bed Liar! Grattis Lena! Tack så mycket! Bed Liar håller kvar sin form, fina form från förra året. Ja, det känns ju så. Det är lite kvitto på att hon har hållit formen, om man säger så. Ja. Ja, det här borde ha gått för en rolig säsong igen då. Absolut, absolut. Jag önskar lycka till och grattis. Tack så mycket.